Vad kommer regeringen vidta för konkreta åtgärder för att... Intervjuform. Vad roligt det ska bli. Jag har en fråga om en sak som inte... I slutet av januari släpptes ut... Kan förändra, men det kanske du gör. Och nu vill jag veta vad du anser om detta. Kör igång. Hej Anna. David Spak, det är jag, studie- och yrkesvägledare i grundskolan. Först vill jag passa på att säga grattis till uppdraget som utbildningsminister. Sen är jag snabb fråga till dig. I slutet av januari släpptes utredningen Framtidsval, karriärvägledning för individ och samhälle. Och min fråga till dig är... Vad kommer regeringen vidta för konkreta åtgärder för att stärka och utveckla landets studie- och yrkesvägledning från grundskola till vuxenutbildning utifrån utredningsresultat och de förslag som lagts fram? Tack så mycket. Hej då! Hej då David. Tack så mycket för frågan. Det stämmer. Jag fick ta emot den utredningen och det var en väldigt intressant utredning både att ta emot och läsa. Jag kommer att ge ett sånt här tråkigt svar nu till dig David, att hur vi ska använda utredningen, det håller vi fortfarande på att bereder i regeringskansliet. Och det är kanslihus svenska för att säga att vi har inte riktigt bestämt oss för hur vi ska gå vidare med den. Men en sak kan jag säga med stor tydlighet, och det är att vägledning blir allt viktigare. Vi har i regeringsförklaringen så står det att vi ska fortsätta att bygga ut det här kunskapslyftet som jag har ansvarat för i några år. Kunskapslyftet innebär ju en jättestor utbyggnad av vuxenutbildningen, en satsning på gymnasieskolans yrkesprogram, en väldigt stor utbyggnad av yrkeshögskolan och också en ordentlig utbyggnad av högskolan. Och den situation vi har på den svenska arbetsmarknaden med en stark arbetsmarknad samtidigt som vi har en mycket stor brist på kompetens i väldigt många yrken. Ja, där blir ju ekvationen väldigt mycket att vi måste satsa mer på vuxenutbildning och utbildning senare i livet. Så jag tror att studie- och yrkesvägledning bara kommer att bli viktigare. Det kommer att bli viktigt för eleverna i skolan, men vi kommer att se en ökande betydelse för studievägledning för vuxna. Och också studie- och yrkesvägledning inom ramen för det som jag kallar för kunskapslyftet. Jag är väl medveten nu David om att jag inte riktigt svarade på din fråga. Men så länge vi, eftersom vi inte riktigt har bestämt oss i regeringskansliet internt för hur vi ska gå vidare med utredningen, så får du nöja dig med att jag faktiskt förklarar hur jag ser på vikten av studie- och yrkesvägledningen. Den blir bara större med den föränderliga arbetsmarknad vi lever i.